Hallå! Friendly Scooter Rider här igen. Nu ni, har jag nyheter till er. Idag ska jag göra premiär för vad som förhoppningsvis ska bli en återkommande serie på den här kanalen. Vi ska unboxa, inte en elsparkcykel dock, utan en elcykel. Och när jag säger återkommande unboxing, då syftar jag antingen på elskoter eller elsparkcyklar eller annan eldriven två, kanske till och med en elljusfordon eller liknande. Så något av det. Det var lite krångligt där. Hur som helst. Den elcykeln jag ska unboxa här och jag har den stående där. Vi ska strax börja skära i kartongen, lasta upp, montera och allt det nördiga och lite roliga vi ska syssla med. Och sen kommer vi spela in ett helt nytt avsnitt där jag bara provkör den så att vi får göra de sakerna separat. För att detta ska vara möjligt också har jag fått låna den här cykeln nu av Elskoter Sweden. Så de var schyssta och låter mig ta hem den i Sverige här. Så ska vi testa i min lite nyblivna studie här som råkar vara brorsans garage. Då. Men man tar ju vad man har och gör det bästa av situationen. Det viktigaste är ändå vad vi unboxar här sen. Så det här ska ni få hänga med på idag. Och vill ni se mer av sånt här framöver så klicka prenumerera på notisklockan och om inte annat klicka notisklockan för att ni ska få notisen när testvideon sen kommer ut när vi kör också. Och skriv gärna en kommentar vad ni tycker och om det är något ni önskar se så får vi se. Det kanske går att lösa. Jag har möjlighet att prata med lite olika leverantörer. En del kanske har möjlighet att hjälpa till, en del kanske inte har det, det vet man aldrig. Men ju mer engagemang jag får från er som tittar och hjälper till att stötta kanalen, desto större är möjligheterna till nya samarbeten helt enkelt. Men nog snackat, nu ska vi ge oss in på boxen. Häng med! Fällmekanismen här också till slut. Det var ju egentligen bara och det satt en litet bumpande vägen ner så det var tvungen att fixa loss. Sen får man fälla ner stången i en viss riktning. Den här stången jag visar för att kör ner styret där klämbrådet av och sen är det bara rätt upp så följer ju allting med. Då. Så nu ska jag bara hitta ett sätt att få fast det här framdäcket här också helt enkelt. Ärligt talat, jag tror jag vet ungefär vad jag ska göra, men det borde vara att lyfta av fästa i den. Lite sådär, det sitter ju bromsarna här, de ska väl in i skivan där, så det blir förmodligen det här valet. Men efter det sen så ska vi bara pumpa upp däcken ordentligt och sätta den på laddning och sen blir det åka av. Och det vill ni inte missa, det kan vara lite bökigt ändå. Nu har jag bara framdäcket kvar här och jag vet att det ska inte vara något problem så. Jag har redan fått i den ena sidan här i skåran och håller nu på att försöka lossa muttern på andra sidan här. Så den också kan glida ner i sin skåra där. Så där ska vi se, då har vi faktiskt fått ihop den här cykeln också. Det är ju alltså en cykel som heter Ghost Rider från företag som heter Bafang och jag håller på nu med de andra sista tweaken här bara med displayen som ska komma på plats här tänkte jag. Om vi kan lösa det också. Jag ska se om de här skruvarna vill ta fäste här bara. Så där då mina damer och herrar, då ska vi ta en närmare titt på denna elcykel. Visst är den läcker. Kolla här, vilket monster alltså till cykel. Stora feta däck här och ja, det här är ju alltså elcykel Ghost Rider R 1000 watt med en motor
från Bafang. Och den är ju då här nere mittmonterad. Så. Och den här då kommer ju levererad med en begränsning på 25 km per timme. Vi kan ta en liten titt här. Här har vi ju då gasreglage. Och där är kontrollen till displayen. Och här är ju själva displayen. Och sen ringklocka då. Och sen växlarna till cykeln. Och sen har du ju fram och bak broms såklart då. Men mer om det här kommer jag berätta i nästa avsnitt. Då kommer vi befinna oss ute för testkörning. Så där ja, det var allt för det här avsnittet. Nu har ni fått se skönheten. Litet minikollage där kring upppackningen också. Nu återstår det att testköra den här rackaren då. Och som tidigare nämnt här vid rundturen så ska jag tweaka lite små grejer bara. Men det tar jag att det jag ser liksom kan börja rulla ordentligt. Man märker hur allt beter sig. Liksom, man kanske behöver justera lite. Lite bromsar och ställa in någon fjädringsreglage och så vidare. Stängskärmen tror jag skrapar mot lite grann, kanske behöver flytta upp. Och, om inte annat så behöver den ha luft i däcken och sen behöver... Vad tänkte jag på? Luft i däcken och batteriet behöver laddas för att vi ska kunna trampa på ordentligt sen och verkligen testköra den. Och det är det jag ser fram mest emot. Hörrni, tack så jättemycket för idag. Kommentera, prenumerera, tryck på notiser. Ha det så gött nu. Hej då.